Jag har det där spelet också. Det är king. Man får vara en riddare. Det är som en Jocke-film att nu spelar Ryssland. Filmen bara, här ska det vara musik. Ten, top 10 most outrageous car crashes. Så, var det någon som tog Paradise Hotel igår? Ja, jag såg. Vad hette det? Såg du han... Han där puppet, vad fan hette han? Han fotbollskillen som kom tillbaka. Som Kalle. Var det han? Kalle. Ja. När han intervjuade han. Och så bara... Jag vill inte tänka så mycket, jag vill bara ha det bra. Ja. Så kan man kolla på avsnitten? Om mig så var Leo vår bästa kompis. Jag och Erik hade haft en årlig fight och jag vann alltid. Och sen växte Erik om mig och blev starkare. Han gjorde för alltid. Och sen sa Leo så här: Erik, du kommer aldrig vinna för att du har ett samvete. Du kommer aldrig sticka Joel. Under de förutsättningarna, det är bara att köra. Kommer en Wolverina? Nej, gör det. Nej, jag ska inte göra något, jag ska ju ta liv på mig själv. Ursäkta, men notera musiken i bakgrunden. Det är ju det där. Han sjunger fan ganska högt ändå. Ja, men svinjan borde sjunga med en gång. Jag tänkte på att Sagan fick ta jobbet miljontals. Jo! Och nu tar vi... Ja, exakt. Och nu tar vi upp det här, för jag ville bara stimulera den här debatten. Vad är det för fel på orker? Det är inget fel på jävla orker. Ska inte de få jobb? Nej, de är fan... Det är bäst klassa orker som terrorister. Men de kämpar bara för någonting som liksom... Matilda, du har inte ens sett Sagan om ringen för fan. Va? Oj, tappa lite för kameran. Det är som man tappar. Oj, det är för tidigt. Det är för tidigt för tapp. Vet du vilken film jag tänker på när jag ser den här lastbilen? Tänker jag på en gammal Die Hard-film och rånar en bank och kör iväg med guldtackar, guldreserven. Någon sån här lastbil här. Här tänker jag på Die Hard 4. Eller 5 inte. När de spränger huset där, handdatortäckarna. Då går vi ner på en sån trapp. Det är bara plågsamt. Som jag för hatar musik.
så det är lugnt. Det är så vi har gjort på alla andra spelningar när vi har och käka, vad fan kommer du ut hjälp oss då? Vad är för jävla stil? Vad är för jävla stil? Han med gitarren då? Han som inte har några kläder. Jag vet inte. Det är lite kallt idag. Du tycker det är överskattat, Times Square? Tråkigt. Intertextuella TV-kulturen som någonsin har producerats. Sopranos säger så mycket om det mänskliga tillståndet. Så det är finns ingen annan serie som kommer i närheten av att behandla lika många så här relevanta. Men du vet ju, du har sett det. Ja, jag har sett det. Hi, do you